Men god dag på dig! Om du kommer ihåg så lovade jag att vi på vår sida skulle ha så kallade Page Templates också. På samma sätt som du kan välja mallar i exempelvis en ny Powerpoint som du gör så kan du då göra olika layouter på en Wordpress-sida och det kallas för Page Templates. På den här sidan så vill jag ha fyra stycken page templates och eh, om vi kommer ihåg hur eh, dokumentationen sa att eh, vi lovade att göra de här page templates så skulle det då finnas page templates för att eh, ha det här vanliga utseendet med sidebars på höger och vänster sida. Jag vill dessutom kunna göra en page template med bara en sidebar till vänster, bara en sidebar till höger, en som bara har fullbredd, det vill säga inga sidebars på sidorna. Och sen så vill jag ha en page template där du har en enstaka footer längst ner. Så några sidebars är det som ska tillverkas. Eller rätt sagt några page templates ska tillverkas. Vi gör en page template genom att skapa oss en ny fil. Vi kallar den för exempelvis page pagefulwith.php här får bli våran första. Det får bli våran första Page template. Den ska vara en Page template som helt enkelt är en template som inte innehåller några sidebars till höger och vänster. När vi ändå håller på så kan vi väl göra de andra Page templates också. De ska ju heta Page eh, eh, single footer. För det var den som jag hade bara en enstaka fotor på. Jag vill ha en Page template som ska heta eh, Sidebar left. Och jag vill ha en Page template som ska heta Sidebar right. Så. Page full width, page sidebar left, page sidebar right, or page single footer, dom, stick. Page templates vill jag ha, så vi öppnar dem för redigering. När vi ändå är inne där så tar vi och öppnar den filen som vi kommer att använda som mall för alltihopa. Index.php-filen är ju den fil som innehåller hur allting ska se ut. Det är den som ligger som grund för hur vi gör alla de här. Jag brukar göra som så när jag gör page templates att jag utgår ifrån min mallsida, index.php. Det som står i mallsidan behöver vi inte skriva om för det är precis exakt samma som ska vara i de andra filerna med några små exempel. Vi ska exempelvis ta bort någonting här och så vidare. Men det första jag gör är att jag kopierar allt innehåll och pastar in och sparar i alla de andra filerna. Så i Sidebar, Left och Right och alla de andra filerna vi har. Så pastar jag in alltihop och sparar det där. Om vi börjar med page full with så ska ju det här vara en template. För att göra en template är det några saker som vi i vanlig ordning behöver berätta i headen. POP är ju detta så de sakerna kommer vi att behöva i headen. Det vi säger är template och name. Så namnger vi våran template. Dessutom vill vi ha en description på det hela. Så template name och en description, de sakerna vill vi ha. Och de vill vi ha på alla templates. Så återigen kopierar jag det och klistrar in det på allihopa. Därför att detta är våra page templates som vi ska göra nu. Det går mycket snabbare när man gör på det här sättet, så därför väljer jag att göra på det sättet helt enkelt. Så, nu har jag då klistrat in de viktiga sakerna på allihopa. Om vi börjar med den första, Page Full width. så Det som var specifikt för Page Full web var ju att det var en, helt enkelt en Full With Page. och Vi kan ge en liten description på den här också. All with single column without sidebars. Så att man ger en liten hint om vad det är för någonting. Vi kan väl fortsätta och skriva lite på de andra också. Sidebar left till exempel. Den ska vi heta Sidebar to the left. Och en liten description på den där. Page with a single sidebar. Den här texten blir faktiskt ganska bra att kopiera tycker jag. Till Sidebar Right. Det är ungefär samma text som ska in där. Med den lilla skillnaden att det är Sidebar to the Right. Så, där står står jag med ett litet L där också. Ändrar det där. Sidebar to the left. Och Sidebar single footer. Ja, vad är det där då? Jo, det är ju en uh, Full width page with a single footer. Så skriver in det. Full width page with a single footer. Och uh, description kan vi väl också klistra in där. Jag har skrivit om sen tidigare. Så, nu har vi template name och description på dem. Dags att börja göra någonting. För än så länge är ju sidorna exakt likadana oavsett om vi använder någon page template eller inte. Vi kan väl börja med våran full width. Det som då skiljer Fullwiven åt är att den inte har någon Sidebar till vänster. Den har ingen Sidebar till höger. Och för att kunna hålla skillnad på de här så säger jag att klassen är Full with. Jag har ju några olika page templates och jag vill skriva CSS som gör att de här blir på rätt sätt. Och för att göra det så tar jag helt enkelt och ger de här olika klassnamn helt enkelt. Så den här templaten som är en page full with, den får då ha klassnamnet som innehåller allting på sidan. Content full with. Jättebra. Vi hoppar till nästa Sidebar left. Okej, vad är det som är skillnaden på den här? Jo, vill vi ha en Sidebar på vänstersidan, men det ska inte finnas någon Sidebar på högersidan, så den raden tar vi bort. Och för att kunna hantera de här för att kunna göra det här riktigt så kallar vi den här för någonting annat. Exempelvis Content Sidebar Left. Vi måste, eller vi måste inte, men det blir så mycket lättare att hantera det här när vi har några namn på saker och ting. Okej, vi tar nästa. Page Sidebar Right. Ja, vad vill vi ha på den då? Jo, på den här så ska det finnas en sidebar på högersidan. Så vi tar bort sidbaren som finns på vänstersidan och döper om klassen till SideBar-Right. Så här kommer alltihopa ut. Själva main-grejen kommer ut och därefter kommer SideBar på högersidan ut. Slutligen den här single footer. Ja, vad är det som ska vara annorlunda på single -footer? Ja, vi ska ju inte ha någon SideBar. Eh, den vanliga som vi, eller vanliga och vanliga, den här Content Full Width som vi gjorde på våran Full width sida Samma sak funkar ju här för enda skillnaden är att vi ska bara ha en enda Sidebar på den här. Så vi tar Content Full Width, men som sagt det är bara en Sidebar som vi ska ha. Så vi behöver inte hämta in någon Sidebar left, eller hur? Så vi tar bort raden med Sidebar to the left. Bort med den. Vi ska heller inte ha någon Sidebar på högersidan. Bort även med Sidebar på högersidan. Nu kommer också det som är lite annorlunda. Normalt sett så vill vi ju hämta in footer.php för att rita ut alla våra footer widgets. I det här fallet så vill vi ju faktiskt inte det. I det här fallet så vill vi ju faktiskt bara visa upp en enstaka med footer information i. Så vi gör oss en klass helt enkelt som heter footer. eller vi gör ja, Klassen på den här eh, får para och nu får vi hitta på någonting som inte kan krocka med något annat. Vi säger page, full with och single footer. Så Långt och krångligt namn på den där bara för att kunna separera den eventuellt ifrån något annat. I den här så vill vi ha ungefär det vi hade förut. Vi vill ha en eh, divruta som heter Fot 2. I våran divruta Fot 2 så vill vi ha en Sidebar. Och, eh, sidebars det frågar vi POP om så vi ber POP att hämta in en eh, Dynamic Sidebar och namnet på den här sidebaren som vi hämtar in är Footer Middle. Som var den som vi lovade dyrt och heligt att faktiskt visa upp. Så nu har vi gjort våran footer och efter foten så om jag inte minns helt fel så hade vi en slash div som avslutade våran container tar och lägger till en liten kommentar om det där. Slash container. Och eh, efter våran eh, container hade slutat. Det är just ja, sen hade vi den här... Äh, att berätta för POP att vi avslutar med hjälp av att säga wp det var väldans så jag sudda bort viktiga saker idag. Wp-foter vill vi anropa. Och efter det så vill vi avsluta vår body. Och vi vill avsluta HTML i stort. Kan vi ta och indentera det här lite grann också så det blir någorlunda läsbart. Det är foten som dök iväg lite fel där så ah, vi får indentera det. Ovackert oh, istället. Så nu har vi gjort våra page templates här. Hur använder vi då våra page templates? Ja, jag kan visa. Vi gör oss en ny sida. Vi gör en ny page som vi kallar för eh, layouter. Jag ska sluta skrika också. Layouter. Och... Eh, en sida som visar olika layouter. Sådär. Vi publicerar den sidan. Och tittar på vår startsida. Och vi ser här en meny. Där behöver vi lägga till den här nya sidan i Meny. Så vi klickar på Layouter och Add to menu Och vips så är Layouter en del av Meny. Vi sparar vår meny. Och hoppar tillbaka till sidan och ser nu att nu har vi fått ut layouter. Jag kan om jag vill flytta det här menyalternativet upp dit. Där vill jag ha den. Jag vill att layouter ska vara först. Så jag sparar den och kikar igen. Nu har jag mina layouter här uppe. Än så länge så finns det inget spännande på den här sidan. Nu ska vi göra och använda våra nya pages för att fixa i ordning det här. Så jag gör mig en ny page. Jag börjar med att göra en page som heter Full width page. Och här har vi då våran namn och description på våra olika teman. Så jag gör mig först en full width. Full width. Så, står vi rätt också. Och så lite text på den där bara. Lite bacon ipsum. Full width page heter den där. Vi publicerar den. Vi tar och gör oss en ny sida. I det här fallet så använder vi templaten som heter Sidebar Left. Sidebar Left. Och i den så tar vi och skriver lite text. Jag som ni märker väljer att inte lägga något speciellt krut på innehållet på de här. Det enda jag är intresserad av är funkar våra page templates. Vi hade en som hette Sidebar Right. Vad ska vi ha för text i den tycker ni? Ska vi dra till med Bacon Ipsum? Jajamän, vi kan väl göra det. Och slutligen så hade vi en sida som använde Full Width Single Footer. Så vi gör en full single här. Och lite bacon Ipsum på den där också. Så. publicerade det där. Och... Har vi inte gjort någon stilmall till det här så jag är jag lite osäker på hur det funkar. Men vi kan väl titta hur våra meny ser ut i alla fall. Som synes så dyker inga underalternativ upp på vår meny här. Vi hade ju hoppats på, just det, vi har inte lagt till det i menyn. Kanske ska göra det också. Sorry. Så. Våra nya sidor som vi har skapat får vi lägga till i menyn. Och eh, sedan får vi lägga in dem i menyn naturligtvis. Så... Ungefär sådär. Lite svårt att träffa rätt där känner jag. Där, så får det bli. Nu under layouter har vi det där. Jag började undra, Men meny ska väl funka kära Så nu funkar menyn. Okej, okay. uh, Sidebar left, Sidebar right, Full with och Full single. Det här kommer inte att bli riktigt för vi har inte gjort någon stilmall för det här. Vi ser bara att det ser annorlunda ut helt enkelt. Jag tycker det är dags att göra lite stilmall på det här också. Hur de här sidorna ser ut är jag nöjd med, så det tar vi och stänger av. Vi hoppar till vår filbläddrare, för det vi vill göra nu är att editera filen som heter templates.css Så edit på den här filen. Okej, här har vi då filen som då ska innehålla alla stilmalsgrejer för våra page templates som vi nu har gjort. Och till att börja med, vad heter våra page templates? Vi kan högerklicka och ta reda på vad de heter eller använda minnet för att se vad vi skrev in på det här. Jag kommer ihåg att vi hade i alla fall en artikel som heter Content och i Content så fanns det en som heter Content Full width. Okej, för fullbreddslayouten. Det enda jag vill göra är att säga Grid template columns, en fraction. Det enda jag vill ändra i den där är att när det är Full width så ska den använda hela bredden. Så det där blir template full width stuff. Eh, vad har vi mer för Page templates. Vi hade några till. Snabbkodar och kommer fram till att vi hade en template som hette Sidebar Right. Vi hade vidare en som hette Sidebar Left. Snabbkodar in det där också. Vi hade en som hette Page template with single footer. Och slutligen så hade vi den för hur en vanlig enkel singelpost ser ut. När vi tittar på en vanlig singelpost. Okej, okay, okej. Okay. vi börjar med Sidebar to the right. När vi har det så vill vi ha en eh, Display Grid. Och i den här griden, vi kan väl nämna vad den heter också. Eh, content, Content Sidebar, Right vill jag minnas att den hette. Och i Content Sidebar right så vill vi ha helt enkelt ett grid. D, colon, g, display, grid och eh, grid template columns. Och eh, grid template columns ska då vara två stycken. Vi ska ha en sidebar på högersidan. Tre delar får Contenten ta upp och en del får Sidebaren ta upp. Okej, sen hade vi ungefär samma sak med Sidebar Left. Och vi kan väl kopiera helt enkelt den där biten och klistra in där. Och döpa den istället till Content Sidebar Left. Även den ska vara ett grid fast vi istället så vill vi ha en fraction för våran Sidebar och tre fractions för vår själva innehåll så att säga. Okej okay, okej, okay. Vi har även en, den som heter den långa. Punkt, Page, Full, With och Single footer. Det är nu man inte ska stava fel heller. Page full with single footer, så hette den i alla fall. Och där vill vi ha en enstaka kolumn. Så vi säger grid template columns. Och ger den att det ska vara en enstaka kolumn precis som där ovan. Och sen så hade vi den här singelposten också. Den ska vi inte glömma av. Single post och det var den som fanns inuti vår content. Och för våran singelpost så vill vi ha en grid template, columns och eh, låt oss säga 30 Vi kan väl använda lite procent, det har vi inte gjort på länge. 30 och 70 procent får den där bli. Så här har vi då fixat i ordning våra page templates och har stilmall på det också. Jag tycker vi tar och testar. Så här har vi den vanliga posten eller vanliga listningen. Tar vi då vår Sidebar Left. Så ser vi då mycket riktigt att här är någonting som har gått lite tokigt. Den får vi titta på. Eh, sidebar Right. Samma fel på den där. Vi har en Full width. Full With funkar fint i alla fall. Och Full width Single. Det var den som skulle eller borde ha haft en singelfotter. Vi får ta och kika lite på det där. Sidebar Left börjar vi med. Våran layout blev ju lite konstig. Jag hittade vad det var för någonting och det var inte så krångligt att hitta faktiskt. I Style där importerar jag ju flera olika filer. Filen som jag vill importera ska heta page-templates.css Jag kopierar namnet på den där filen, tar mig till min Cyberduck, väljer filen och pastear in namnet på den så att jag helt enkelt importerar den filen som jag hade tänkt mig och inte någon annan fil. Och efter att jag gjort det där så reloadar vi sidan och vi ser nu att Sidebar Left funkade. Jag har inte ändrat nå. Jag hade inte ändrat något annat, ska jag säga. det enda som jag ändrade, det enda felet var helt enkelt att jag hade skrivit... Jag hade en på helt enkelt när jag importerade stilmallen. Det gjorde viss skillnad. Så, Sidebar left den lägger sidebaren på vänstersidan. Sidebar right lägger sidebaren på högersidan. Jag har en full width som helt enkelt tar upp fulla bredden. Och slutligen så har vi en Full single som tar upp fullbredden. Och här nere borde det dyka upp en footer tycker jag. Page Full single heter den. Full single, vad har vi? Full single, full with, full, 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 full. Full single, den har vi inte öppnat. Öppnar den filen? Full with single footer ska den heta. Single footer ska den heta helt enkelt. Och... Eh, single footer, där har vi den. Så. Eh, den ritar ut en footer. Page full with single footer. Är det där rätt? Jag kopierar namnet. Och går in i min page template. Och paster det där för att vara säker sparade det där och eh, tror att det där bör ha gjort lite skillnad i alla fall. Vi hoppar tillbaka och reloadar. Kan det vara att vi har något dumt i, eh, i den foten kanske? Vi hoppar in i Widgets och Footer Middle och i Footer Middle så lägger vi till lite slask text bara för att se om det är någonting som dyker upp. Sparar det där. Hoppar tillbaka och ur den här. Jajamensan, det var inte krångligare än... Det var inte jag som hade stått fel för ovanlighetens skung. Det var helt enkelt att eh, det blev fel där helt sonika. Så, så nu har vi dessutom kollat på Page Templates. Och eh, om jag får säga mitt så har den här sajten blivit alldeles strålande. Och eh, vi har gjort ett tema och vi började med tomma filer och en blott idé i bakhuvudet och så slutar vi med ett fullt fungerande tema med dynamiska menyer möjligheten att kunna välja loggobilder, headerbilder och flera olika te page templates har vi gjort och sådär så måste säga att jag känner mig lite nöjd med dagen. Hoppas ni är nöjda också. Ha det så gott, ha det så gott. då!